Årets kock 2012 startar om 11 timmar. Då går den första finalisten ut. Daniel Rems, du är med mig här i köket. Du går ut klockan 9 imorgon. Exakt om 12 timmar. Och nu har vi tagit in det här köket för du ska få chansen att titta på den hemliga råvaran som du ska jobba med imorgon. Du sa att vi pratade lite tillsammans du och jag för någon vecka sedan. Mm. Vad sa du då att du absolut inte ville ha i råvarukorgen? Bara skaldjur tror jag. Bara skaldjur, har för mig. Då får vi se. Jag började något annat med eller? Bara skaldjur. Nej. Jag kommer inte ihåg riktigt men... Om du fick ganska vad som helst, vad det bästa som kan vara här? En kyckling hade varit gott. Kyckling. Mm. Vill du titta på grejerna så vi tycker jag. Kommer igång? Vi tar bort skinket. Vi smyger av det. Mm. Här har vi korgen. Det är ju dessvärre då ett skaldjur, men det är ju av modell större. Och, ja, nej, det där är inte så farligt. Alltså, tanken var ju att de skulle vara mycket som skulle skalas, ja, ta lång tid. Liksom. Men där är ju helt okej. Du har någon plan redan kanske för vad du ska göra? Ja, plan och plan, ja. Uppgiften är lite speciell nämligen. Av de här råvarna ska du göra då på 3 timmar 14 stycken kalla förrätter och 14 stycken varma förrätter. Du ska alltså servera 28 tallrikar samtidigt till juryn efter 3 timmar. Mm. Känns det okej? Okay? Mm. Spännande. Vi hoppas på ett härligt resultat från dig. Mm. Och nu får du gå till tävlingsledningen. Mm. Får du all övrig information där. Det. Lycka till! Tack, tack! Och vi ska passa på och påminna att alla de här snutarna ser ni på Årets Kock livesändning på hemsidan. De kommer upp efter varandra där på hemsidan. Så det är bara att kolla läget. Ja, och jag går och hämtar nästa kock. Yep.